Välkommen att lyssna på hösten 2020s webbseminarium. Företagens importdeklarering förändras stegvis. I den första fasen under våren 2021 förnyas deklarationer för övergång till fri omsättning. De förnyade importdeklarationerna inges till det nya tulldeklareringssystemet. Samtidigt förnyas deklarationernas datainnehåll och koderna som används i deklarationerna. I det här webbseminariet går vi igenom exempel på hur de koder som ska anges i de förnyade importdeklarationerna kommer att förändras. Det kan även ske ändringar i koderna efter det här. Notera att man efter våren 2021 ännu inger bland annat deklarationer för särskilda förfarandet och förenklade importdeklarationer till det nuvarande importsystemet ITO. Koderna som används i dessa deklarationer förändras inte. Mer detaljerad information om förändringarnas tidpunkt och innehåll hittar du på vår webbplats. Om du inger deklarationer i vår förnyade e-tjänst ser du vid varje uppgift som ska anges koderna vid en rullgardinsmeny eller i en valmeny som öppnas då man klickar på förstoringsglaset. Om du inger deklarationer genom meddelandeklarering hittar du tullens fastställda koder i meddelandebeskrivningarna på tullens hemsida. I meddelandebeskrivningar för import finns fliken koder. Där samlar vi alla kodförteckningar som används vid tulldeklarationer. Det har skett ändringar i koderna för ytterligare uppgifter. Här presenteras tre exempel. Om du vill få importdeklarationens samlingsfaktura, det vill säga periodspecifikation, som en nätfaktura, ska du komma ihåg att alltid ange nätfakturaadressen i importdeklarationen med hjälp av koden för ytterligare uppgifter, FIVER. Om nätfakturaadressen inte har uppgetts, skickas periodspecifikationen i pappersformat. Det andra exemplet är delning av deklaration. Du kan dela upp deklarationen, det vill säga upprätta två importdeklarationer som ersätter den ursprungliga deklarationen. Om endast en del av deklarationspartiet granskas eller undersöks, eller om en del av varorna inte kan överlåtas till fri omsättning. De båda delade deklarationerna tilldelas koden för ytterligare uppgifter, FIJAE. Och som dess beskrivning anges den ursprungliga delade importdeklarationens MRN-referensnummer. Därtill ska man i den delade deklarationen alltid ange skattebestämningsdagen enligt den ursprungliga deklarationen. Om meddelandedeklaranten vill få till exempel ett förtunningsbeslut eller ett beslut om frigörande från tullen, både som ett XML-meddelande och som ett formbundet PDF-dokument, ska man be om PDF-dokumentet i tulldeklarationen med koden för ytterligare uppgifter, FIPDF. Angivandet av aktörsuppgifterna ändras en aning. Aktörer som kan förekomma i importdeklarationen är säljare, exportör, ombud, deklarant, importör, köpare, skatterelaterad ytterligare aktör och tjänsteleverantör. Den gamla termen varuhavare har ersatts av termen deklarant. Aktören som tidigare kallades för mottagare anges nu i uppgiften om importören. Säljare och köpare anges endast om detta är frågan om en sekundär metod för beställning av tullvärdet om säljaren är en annan aktör än exportören
eller om köparen är en annan aktör än importören. I tullförfarande 42 och 63 ska man ange en skatterelaterad ytterligare aktör, det vill säga berätta vem som ansvarar för betalningen av mervärdeskatten. Denna uppgift anges också om det är fråga om en försändelse av ringa värde. När deklarationen inges av ett ombud för importörens räkning ska man i deklarationen alltid ange med en kod vilken typ av ombud det är frågan om. I situationer när man tillämpar direkt ombud med garantens ansvar ska man som typ av ombud ange koden 2, direkt ombud. Och med koden för ytterligare uppgifter FITAK precisera att det är frågan om ombud med garantens ansvar. Om indirekt ombud anlitas, används koden 3 och ombudet anges då också som deklarant. Vid import anges både varans förvaringsplats när deklarationen lämnas in samt platsen där man vill att varorna ska granskas i händelse av att tullen bestämmer att granska varorna. Den föreslagna granskningsplatsen ska anges med hjälp av koderna för typ av förvaringsplats. Koden A, plats som anvisas av tullen, används inte vid import. Koden B, godkänd plats, avser ett av tullen godkända tillfälliga lager eller tullager. I detta fall anger man i deklarationen som uppgift om ekonomisk aktör lagerkoden, det vill säga EORI-nummer plus 3 plus 2 tecken. Koden C, godtagen plats, avser en annan av tullen godkänd plats. Till exempel vid import av livsmedel, ett sådant godkänt ställe som avses i förordningen om offentlig kontroll. I det här fallet anges adressuppgifterna för den föreslagna granskningsplatsen. Koden D kan användas när varorna till exempel är i transportfirmans lager när deklarationen inges, men man vill att varorna vid eventuell kontroll ska granskas i importörens eget lager, som inte är ett av tullens godkända lager. Även i det här fallet ska man i deklarationen ange adressuppgifterna för den föreslagna granskningsplatsen. Kod D kan också användas i mer sällsynta force majeure-situationer. Ett tullförfarande består av två delar. Begärt förfarande och föregående förfarande. Därtill anges koden för ytterligare förfarande i deklarationen. Notera att det kan finnas flera ytterligare förfarande i de förnyade importtulldeklarationerna. Om man inte vill använda ett egentligt ytterligare förfarande kan man som kod alltid ange 999. Till exempel när varor importeras från tredje land utan att ha varit hänförda till ett föregående förtullningsförfarande och varorna genast förtullas till fri omsättning, ska man som tullförfarande ange 4000 och varorna inte omfattas av ett ytterligare förfarande ska man ange 999 som kod. Det finns både EU-gemensamma och nationella koder för ytterligare förfarande. Koder som börjar med bokstaven A och siffran 1 hänför sig till aktiv förädling. B och 2 till passiv förädling. C och 3 till tullfrihetsförordningen. D och 4 till tillfällig införsel. E till fall som gäller jordbrukspolitik samt F och 6 till övriga fall. Vilka tullförfarandekoder och koder för ytterligare förfarande ska man ange för återinförda varor? Det vill säga varor som tidigare har förts ut ur EU. Tullförfarande
40-10 fortsätter tillämpas på samma sätt som nu. Men koderna för ytterligare förfarande som börjar med siffran 7 tas ur bruk. Framöver söks tullfrihet för återinförda varor istället med koderna för ytterligare förfarande F01 till F03. Det beror alltid på fallet i fråga vilken kod för ytterligare förfarande som ska användas. Om de återinförda varorna har levererats som skattebelagda och man ansöker om mervärdesskattefrihet vid import för dem, ska man ange koden för ytterligare förfarande 642. I exempel 1 är varan tullfri, eftersom det är fråga om en återinförd vara enligt artikel 203 i UTK. Här ansöker man också om mervärdeskattefrihet med koderna 642, eftersom de återinförda varorna har levererats som skattebelagda. I exempel 2 är varan tullfri, eftersom det är fråga om en återinförd vara enligt artikel 203 i UTK. Här ska mervärdeskatten betalas, eftersom de återinförda varorna har levererats utan skatt. Som exempel på ändringar i fråga om koder som hänrör sig till tullfrihetsförordningen har vi använt flyttgods. Ytterligare förfarande C01 används även i framtiden, det vill säga personlig egendom som införs av fysisk person som flyttar sin normala bostad till gemenskapen. Däremot kommer det ytterligare förfarandet 3RL och 3RM att tas ur bruk. I fortsättningen ska det ytterligare förfarandet C42 användas för i förväg importerat flyttgods som tillhör en person som kommer att flytta sin stadigvarande boningsort till EU:s tullområde. Vid i förväg importerat flyttgods som tillhör en person som lämnar ett tredje land, det vill säga ett land utanför EU, för yrkesmässiga plikter, ska det ytterligare förfarandet C43 användas. Det nya ytterligare förfarandet C60 kan användas för brudutstyrsel och bohag som importeras med anledning av giftermål och som övergår till fri omsättning under 2 månader före dagen före bröllopet. Tullförfarandekoden 4500 förblir oförändrad. De koder för ytterligare förfaranden som används i samband med den här ändras dock och de koder som börjar med siffran 7 tas ur bruk. I de nuvarande importdeklarationerna har man med koden 7WE angett att varorna överförs till ett punktskattefritt lager. I fortsättningen används koden för ytterligare förfarande F06 för detta ändamål. Koden 7WE har tidigare använts när varor har överförts till ett mervärdeskattefritt lager. I den nya tullklareringstjänsten används koden 659 för detta. Kombinationen med tullförfarandekoden 4500 och koden för ytterligare förfarande 7EA som hänvisar till förfarandet för slutanvändning. Dessa deklarationer inges till vidare till det gamla importsystemet och det förnyas först i ett senare skede. Vissa av deklarationskoderna ändras när det är frågan om så kallade ren förädling, det vill säga varor förs ut ur unionen med ett tillstånd för passiv förädling och efter förädlingen återimporteras med tullförfarande 6121. Tillståndet till användning av förfarandet för passiv förädling anges fortfarande som bifogat dokument. Men i fortsättningen med kod C019, därtill ska INF-numret som hänför sig till
förädlingen anges. I deklarationen anges också värdeslagen för poster som läggs till tullvärdet och momsgrunden, till exempel 1J, det vill säga transportkostnader och därmed sammanhängande kostnader med anknytning till import fram till den plats där varan förs in i unionen. Ett annat exempel på så kallad ren förädling. Till skillnad från föregående exempel har tillstånd till passiv förädling inte beviljats på förhand, utan tillståndet har beviljats först med exportdeklarationen. En annan skillnad till föregående exempel är att exporten här anges med koden för ytterligare uppgifter, FISAP, och exportens MRN anges i dess beskrivning. När andra varor än förädlade produkter, till exempel tillkärningsavfall, har återinförts efter passiv förädling, har man tillämpat förfarande 4021 och ytterligare förfarande 7RA. I de förnyade deklarationerna ska man för tillkärningsavfall tillämpa tullförfarande 6121. Och som ytterligare förfarande ange 210. Därmed kan tillkärningsavfallet anges i en egen varupost och de produkter som har varit hänförda till passiv förädling kan anges i en egen varupost i samma tulldeklaration. Även i situationer där befrielse från importtull söks med stöd av artikel 260A i Uniontullkodexen använder man den nya koden för ytterligare förfarande 204. Då det är frågan om kostnadsfritt reparerade eller ändrade varor. I det här fallet skulle importen också vara mervärdeskattefri. Ytterligare förfarande 205 skulle användas om det vore fråga om varor som reparerats eller ändrats mot betalning. I praktiken skulle det betyda att varor som har reparerats eller ändrats i Kanada, Japan eller Vietnam. Därtill ska man i deklarationen ange koden för ytterligare uppgifter, FIUKV, och precisera vilken internationellt avtal det är frågan om. När varor har varit på avgiftsbelagd reparation anger man som förfarande 6121 och med koden för ytterligare förfarande preciserar man hurdan reparation det har varit frågan om. Transaktionens art är 60, det vill säga att varorna har levererats till reparationen samt returnerats därefter. I importdeklarationen ska man därtill ange exportdeklarationens MRN. INF-nummer samt värdeslagen som hänför sig till tullvärdet och mervärdeskattegrunden i tillämpliga delar. Om varorna har varit på kostnadsfri reparation anger man även här som förfarande 6121 och som tullbehandling 100. Med det ytterligare förfarande preciserar man om hurdan kostnadsfri reparation det varit frågan om. Huruvida de exporterade produkterna returneras eller om det är frågan om import av produkter enligt standardutbytessystemet. Det vill säga ersättande varor som under vissa villkor kan användas istället för den förädlade produkten. Med koden för ytterligare uppgifter FITAC ger man en fritt formulerad redogörelse över de kostnadsfria reparationerna. Här presenterar vi ännu två exempel på tullförfarande för återimport 61. I exempel 1 är situationen den att man som tullförfarande har angett 6123 och att unionsvaror som temporärt har exporterats från unionen. Till exempel återinförsel av en utställning. Som kod för ytterligare förfarande har man angett F05, det vill säga att importen är tullfri och momsfri. Transaktionens art är 60,
vilket anger att det är fråga om en situation där det inte sker någon ändring i ägandeförhållandena. I deklarationen hänvisar man också till exportdeklarationen. I exempel 2 återimporterar man varor från Schweiz till Finland efter temporär export och förmånsbehandling söks på basis av ursprung. Som tullförfarande används liksom nu 6122. Som ytterligare förfarande anges 999 och förmånstull söks med tullbehandling 300. Värdeslagen anges i tillämpliga delar. Tullen publicerar en separat kundanvisning angående tullvärdet och mervärdesskattegrunden. Tullförfarandekoden 49 tas ur bruk. I fortsättningen används tullförfarandekoden 40 och en kod för ytterligare förfarande. Koden för ytterligare förfarande är F16. När man importerar varor från sådana länder med vilken EU har tullunion, som till exempel Turkiet, och när deklaranten kan visa upp ett ATR-certifikat från till exempel Turkiet, kan man givetvis också importera varor som är hänförda till någon annan tullbehandling. Om man då inte har ett ATR-certifikat kan tullbehandlingen till exempel börja med siffran 1 eller 3. När varor förtullas från aktiv förädling till fri omsättning kan flera koder för ytterligare förfarande anges. De ytterligare förfarandena F44 och 644 hänvisar till artiklarna 85 och 86 i unionstullkodexen. På basen av vilka kombinationer av tariffiära åtgärder som riktas mot varorna, den avsedda förädlingsprocessen och intressen för tillverkare i unionen fastställs. Koden för ytterligare förfarande 160 anges endast då likvärdiga varor används. Beträffande förfarande 4051 är det bra att minnas att även om varorna temporärt har varit i ett tullager är förfarandekoden trots det 4051. Som tidigare dokument anges förtullningsnumret i deklarationen för aktiv förädling och som kod för ytterligare uppgifter anges 00700 eller 00700 och 00800. 00700 betyder att deklarationen ska innehålla uppgifter IP och relevant tillståndsnummer eller INF-nummer. 0800 betyder uppgiften CPM, det vill säga att varorna omfattas av särskild handelspolitiska åtgärder och att dessa åtgärder fortfarande är tillämpliga vid den tidpunkten då varorna i fråga antingen i form av förädlade produkter eller inte hänförs till ett påföljande tullförfarande. För varor som har ett intyg om auktoriserat underhåll tillverkning används fortfarande tullhandling 119 på basis av på vilken varan är tullfri. Ytterligare förfarande 7EC tas ur bruk. Om det är fråga om internationell flygtrafik kan man under vissa förutsättningar ansöka om mervärdeskattefrihet för varan med koden för ytterligare förfarande 619. I dessa fall ska intyget om auktoriserat underhåll tillverkning alltid anges som varupostens bilagda handling. Med tullens tillstånd får varor hänföras till ett tullförfarande med en standarddeklaration, i vilken styrkande handlingar får utelämnas. Till exempel handling som berättigar till förmånsbehandling, såsom ursprungsintyg eller handling med inverkan på tullvärdet, såsom faktura.
Om man redan har tillstånd att använda förfarandet ska man ange som typ av tillstånd SDE samt tillståndets nummer. Koden för ytterligare uppgifter FIPTL ska också anges. Vid direkt ombudskap eller indirekt ombudskap ska tillståndet innehas på förhand. Om tillstånd söks först med deklarationen används koden för ytterligare uppgifter FIPTP. Vid direkt ombud med garantens ansvar kan tillstånd inte beviljas på förhand. Men deklaranten kan beviljas tillstånd i samband med handläggningen av tulldeklarationen. De nuvarande koderna 7PTL och 7PTP för bilagda handlingar tas ur bruk. Det nuvarande förfarande 49 som används när varor förs in från ett EU-land till lånland tas ur bruk. Som typ av tilläggsdeklaration används även framöver A. I deklarationen anges FI Suomi som destinationsland. Som förfarandekod används till exempel 4000. Med koden för ytterligare förfarande F15 anger man att det är frågan om en vara som införs i samband med handeln med särskilt skatteområde. Tills vidare används koden 100 som förmånsbehandling. I den nya tjänsten anges varukoden med 8 siffrors noggrannhet jämfört med dagens 10 siffror. Tack för visat intresse. Om du har några frågor beträffande den här inspelningen kan du skicka dem till oss på e-post till adressen ucc@tulli.fi.